Det snackas om Gnaget, det snackas om Gais. Men vad är de då när det gäller? Har gett upp sin flickvän, har gett upp sitt jobb. För nu är det Blåvitt som gäller. Vi reser till söder, vi åker till norr. Vi rensar på gator, ja vi rensar på torr. Torbjörn Nilsson driver in i straffområdet och skjuter i mål!